Vänta, är det här rätt? Ej! Men du! Är det tvättstugan? Wow! Oh, vilka riktigt sexigt med bokhyllorna. Nej, eller hur? Man blir så upphetsad. Ja, så idag ska vi kolla på Sveriges dyraste lägenheter. Okej. Lägenheter till Saru. Jag kan ju säga det att topp 5 kommer vara Stockholm. Det kan jag lova. Mm-hmm. Första är Djurgårdsslätten 96 på Djurgården i Stockholm. 36 mille. Fast fan vad tråkig den ser ut för. Ja, jag kan precis säga det. Fy fan vad tråkig utsida. Nu ska vi se här. Lots of green. Borde det därför det kostar 36. 341 kvadratkilometer broder. Det är kvadratkilometer, kvadratmeter. Kvadrat, aha. Ja, kvadrat. Ja. Ja, visst kvadrat. Bro, det är 341 kvadratmeter. Mitt i Stockholm. 8 rum. Ja. Ja, 8 rum bro. Men ändå. Fast det kostar att köpa det, men att ha den per månad, det är 14 lax, 15 lax. 15 lax. Men bro, om du har råd att köpa den 15 lax är ingenting. Vad menar du? Alltså, mycket färg. Det här, där kommer men jag gillar den. Det är ändå hyfsat klint runt omkring. Och så lägger de in en sprängfull färg. Liksom. Jag tycker det är nice alltså. Det här är fokus liksom. Ja, precis. Här ska du sitta. Ja. Man hittar inte fel. Nej, exakt. Det är bra. My god, det här var ju tvärtråkigt, eller tycker jag, så just det här. Det här är väl så jävla typiskt. Det är väldigt typiskt. Allt är vitt och så är det lite grå eller beige, lite så här, och mycket blommor. Man bara, om man är väldigt så här, vågad så har man en jävla pedal i mitten. Ja, och så har man en diamantkrona som hänger liksom. Riktigt fancy så. Nice. Ja. Alltså det är inte det värsta jag någonsin sett. Alltså, jag kommer inte bara, ger du mig det här gratis? Ja men då bor jag i den, alltså tro mig. Men vad kostar den? 36 miljoner. Det är inte ens en stor balkong. Nej. Det är bara en liten skitbalkong. Nej, det är Eklund, Stockholm, New York som har det. Ja, jag vet inte om det. Men det är white people shit. Ja, det är det. Vet du inte vad Fredrik Eklund är? Bro, vi har blatt det. Vi vet bara vad boplats är. Det räcker så. Arbetsrum, sovrum, rum, tv-rum, tvättstuga. Jag gillar det, men jag skulle aldrig kunna kalla det för en lägenhet. Nej, tänk dig typ om du sett vad dina kompisar är bara, vi går till min lägenhet. Alltså de kommer ju skratta för de kommer tänka, bara lägenhet. Fattar du vad jag menar? Det är helt sjukt. Det är ju precis vid vattnet i Djurgården, du vet. Det lär ju vårt jävla liv där. Ja, men jag säger så här, det står Eklund där. Det känns som att han kan sälja in den bra säkert. Han kommer bara, this is the best. Ja. Men nej, den här hade jag köpt i Stockholm för 2 miljoner. Ingen mer. Det bjuder jag. Klara. Men 2 miljoner bjuder jag. Inget mer. Nu är det Vasastan i Stockholm. Karlbergsvägen 70. Jag hade nog inte vågat säga emot dig. Du hade nog fått den på Karlberg. 28 miljoner 880 000. Okay. Boärja på 245 kvadrat. Men här snackar vi lite mer centralt kanske. Och lite mer, ja, och lite mer rimlig bostadsyta än de där jävla monstergrejerna. Nu ska vi se här. Det ser fint ut. Väldigt centralt är det ju. Och wow! Mm. Är det här typ en takterrass typ? Det ser ju ut att vara. Det här ser ut som typ lägenheter i Vasa här i Göteborg. Det här var ju fräscht. Den här gillade jag mycket bra. Wow! Oh, vilka riktigt sexigt med bokhyllorna. Eller hur? Man blir så upphetsad. Lite så faktiskt. Bro, du gör det. Jag vill se det här. Jag vill se det där. Ja, jag vill se hur de har dekorerat. Bro, om de kostar så här mycket, de måste dekorera bra. Så det är inte så stort. Nej, vi kollar på bilderna. Men det går upp. Det är säkert en klubb här nere. Ja, det är klubb där nere. Fast det blir fuckat. Om det är klubb där nere. Ja. Men kolla, det är ju sönder här. Ja, men de ska väl renovera det. Ja, eller nej, de säljer det. Så. Fan vet jag. Nej, jag vill ha 28 mila. Oh my god, vad mysigt. Jag är kär. Det här är typ det bästa man kan ha. För det första så är det uppe på taket. Så ingen annan kommer vara längre upp än dig. Precis. Så du kan göra vad du vill. Nej. Jo. Ja, jag menar det är att ingen kommer komma dit. Ingen kan. Du har ingen över dig som är jobbig. Nej.
Det är i så fall bara under, men då stampar man lite. Då bara bankar det i liksom. Ja. Precis. Fett fräscht kök. Mm. Fint fönster. Mm. Lite hobbitfönster där. Ja, ah, mys. Alltså, det är ju fortfarande vitt, men det är ju inte sådär sterilt liksom. Det är ändå rätt fräscht liksom. Once you go black, never go back. Jag gillar det här. Jag har lite svårt, jag gillar hobbitfönstret, men jag har lite svårt för det här när det... alltså det här med, ja, taket. Men, det, men du vet, det är gamla byggnader. Kan vi bara hålla taket på en nivå? Allt är snett. Jag gillar det här, jag gillar taket alltså. Jag tycker det är snyggt när det går snett ner så. Och så en liten tv där. Wow. Ja, den var ju lite fad. Mm. Fattig alltså. Mm. Det ser inte stort ut. Nej, det gör inte det. Det är typ inte stort. Min lägenhet är större. Ah, är det det då? Något sånt. Det ser fint ut, det är vad det gör. Men det, oh, men det är ju här. Det här är hela. Jag tror inte de har byggt den eller? Ska kolla. Ja, var med och påverka. Du har, det är inte klart. Ja, du kan komma in med en hiss. Ja. Och med... Men det är inte klart än. Bror, huset är så stort att de har två olika adresser. De har två olika adresser. Vart bor du? Kalmersvägen, 70 eller 71? Ja. Ah, ibland är jag på 70. Men sen vill jag sova på 71 också. Ja, jag sover 70 till 71. Så. Men det här ser ut som att det är takvåningen, med tanke på att det är takterrass. Och den är ju fett fräsch. Mm. Den här gillade jag jättebra. Men jag vet inte om jag gillar den nästan 30 miljoner bra. Just det. Faktiskt. Det är den. Sibyllegatan 16, Östermalm. Wow. Och du sa att den här har kungen bott, eller skulle kunna bo. Men det där såg ju som typ The Red Room i, vad heter den serien? Haunting of Hill House. Det har inte jag sett. Sibyllegatan 16, Östermalm. Mm, 25 miljoner. 204 kvadrat. Det här på en, det ser ut som en liten museum där typ. Ja, typ eller? Lite, vad heter det? Jag tänker ett sagoslott nästan. Ja. Den kaminen, grön. Perfekt. Om det är porslin, det vet jag inte, jag tror inte det, men sjukt mycket detaljer i den. Mm. Har du sett taket eller? Typ stjärnor i taket. Det där påminner om slott. Slottaktig. Vad menar du? Östermalm. Okej, det här är den ägs av en turk. Det här är saluhall. Det är man. Jag svär på att kläpp på allt. Kolla, det är 47 bilder. De vill bara flexa. Nej, det är från 1889. En gammal. Fast den är bara mindre. Ja, det är ju mindre och mindre, men... Ja. Men det är fina. Det, är typ, det blir ju såhär fulare och finare och finare. Ja. Den här borde vara dyrare egentligen. Ja. Ej, kolla. Bro, det är kinesiskt. Kinesiskt? Det är Chinatown. Hela huset är Chinatown. Den är så fucking stor. Ej, du har en örn uppe på din... Alltså, det finns statyer i huset som ingår. Alltså... Ej, det här är fett. Det är ju... Kolla vilka färger! Kolla vilka färger! Det är snyggt. Jag säger ju det, detaljerna. De är helt störda. Fattar, det här är ingenting som man bara slängt in i en maskin och så kommer det ut så här. Det här har suttit och liksom handgjort. Den här kostar alltså. Det är ju liksom, det här är ju alldeles för pråligt. Det här är ju coolt, det här får ju aldrig någon någonsin ta bort. Ingen får ju köpa en sån här lägenhet och bara vi river allt och börjar om. Det skulle ju vara en kränkt mot svensk arkitektur liksom. Det är inte okej, men jag skulle inte vilja bo i det. Det ser ju fett coolt ut, men jag skulle inte vilja bo i det. Det är väldigt extra, det är... Eller såhär, vad ska man säga, det är väldigt... Jag gillar stilen, jag gör fan det. Fan, det här, jag får lite Harry Potter-känslan. Ja, ah, okej, okay, jag köper det, jag köper ändå det. Harry Potter, det är lite såhär... Ja, ah, det skulle kunna vara ett sällskapsrum Harry Potter. Jag köper eller hur? Uff, ej, jag gillar det här faktiskt. Man kan ju hända i den tydligen. Ja. Det gillar jag då. Jag kan säga att fan, ja, jag ligger där alltså. Open spaces, ej vad fett. Ah. Det här var nice, det här var det coolaste hittills. Men tänk att bo i det här jämt, blir man inte yr? Jag tänker, det jag har gjort, för det känns som att de har inga möbler här. Nej, men det har de väl inte. Det är väl, någon, det är väl kanske någon som redan har flyttat ut. Då, ja. Men alltså, det ser ju coolt ut. Åh, oh, ja, wow. Ja, grönt kakel, I love Slytherin, it. Slytherin type shit. Det är nog Slytherins sällskapsrum. Det tror jag med. Du har varit Slytherin. Mm, ja, det tror jag. Det tar jag som en komplimang. Ja, men bra. Nej, jag gillar det här för att det känns som att man kan göra väldigt mycket med det här. Mm. Alltså om man pimpar det själv liksom. Så jag lägger. Vad kostar det? Massa miljoner. Massa miljoner. 25 miljoner. 25.
Inte illa, fan, nu är vi värre nu. Nästa är Sveavägen 35. Det här är en takterrass igen, tror jag. Det här är Palme... Palme-grejen. Palme-mord. Nej, men gud, du får inte mörda Palme. Nej, det är den. Det här går inte heller att klicka på bilder i mäklarsidan. Jo, kanske. Nu. Det här ser ut som att det skulle kunna vara en tak. Åh, jävlar vad fräscht. Återigen med det jävla taket. Vad är grejen? Alltså, ja, men du vet, det är någonting med gammal arkitektur i Stockholm, du vet. Nej, men det här är moderna grejer. De vill ju att så här... Tror du det? Cool, men hur fint var det här badrummet? Nej, det här är lite nyare. Ja, det är sådär, det är skitmodern. Ja, det är skitmodern. Ingår möblerna? Men det där borde ingå. Jag trodde det där, åh jävlar vilket sovrum. Man, det beror på priset, betalar rätt pengar så råkar det ingå möblerna. Det är det här jag gillar, du ser det är samma tema hoffarna där. Som på Thomas, som på, alltså det gillar jag, det hänger ihop. Det är lite så här inte industrimässigt, men att det är grått, mycket betong. Ja. Och så där, en sån stor polaroid. Alltså. Och så där stor polaroidfönster där och så. Man har mycket vinkel. Tar vi nästa? Den var nice. Den var nice. Hey, det är Karlatornet. Det är Göteborg. Represent. Hey. Det är det finaste huset säkert. Sista då, Karlatornet Sky Level. Du vet, det låter coolt. Oj, det är ett jävla torn. Det här är Göteborg. Okay. Är det? Nej! Jag som trodde att alla var i Stockholm. Ja, 250 lax först. 5 miljoner 250 lax. 5 rum, 190 kvadrat, du vet. Vad fan ska jag och Fredrik och en hund göra? Hund på 3 kilo göra på 190 kvadrat, du vet. Den här kommer jag tycka om. Plus att vi gillar Göteborg bättre än Stockholm. Det är den. Men nah, för fan. Ska vi se. Åh jävlar vad många sovrum. Åh fan, här är det, du har lite Karlatornet. Jag vet inte ens var det här ligger. Det är den nya Nordens högsta byggnad tror jag det ska bli. Oh, wow. Ja, det är inte färdigt än eller? Nej. Finns det? Aha, okej. Okay. Okej, okay, i månadsavgiften ingår värme, boendekort med kostnadsfri tillgång till gym. Det gillar ju du och så. Pool och spa. VIP-medlemskap i hotellet. Oh, wow. Okej, okay, men är det här hotell eller är det... Jag antar att det är topp... Alltså, det är Nordens högsta byggnad, så Petter Stordane ska köpa in sig på botten med ett hotell. Så det kommer att vara hotellservice. Okej. Men alltså, det här tar vi. Det är nya Gotia Towers. Ja, i princip. Men kolla den här liksom. Wow, mörkt kök. Älskar det. Det är... Hur många våningar är det? 73 våningar. Ja. Det är 73 våningar. Det är 5 rum. Fast 10 lax i månaden bara. Bara. Ja, för de pengarna sen. Ja. Det är lock billigt. Du betalar ju... Tänk dig lär med en kompis. Ja, men du betalar 21 miljoner först. Men bror, du kan ta ett lån. Ja, 21 miljoner. Nej, ta ett lån för 21 miljoner. Oh, I like it black liksom. Shit. Så klint. Ja. Sen att de slänger in den här blomman. Ja. Det är det som har, när man har allt runt omkring klit, då kan man ju slänga in någon färg svart och marschar allt liksom. För då blir det inte riktigt så platt. Nej. Shit, vad sexigt. Riktigt sexigt boende. Eller hur? Om man är lite kinky så man kan kolla ut eller mer. Men ja, mot den väggen. Det går bra nu. Nej, men den här var bäst hittills. Vad skulle den här kosta då? Den här skulle kosta 21, typ, den kommer säkert gå för 22 miljoner. Mm. Det tar vi. Dela på 3. Avgift per månad, bara 11 000. Det tar vi. Den tar vi. Sista huset i Göteborg, beklagar, egentligen ni är feta, men ni har 10 lax i månaden, det är tjävligt, men 20 miljoner, haha, bye. Du borde sluta säga att du ska göra bankrån, snart kommer ni få Securitas efter, eller FBI. Allt för nöjes skull. Ja, allting är för nöjes skull. Ja, så nu har vi gått igenom Hemnes dyraste lägenheter. Har det varit någonting som förvånar er? Den första. Alltså, grejen är att det är dyrt att köpa dem. Ja. Men det är inte dyrt att behålla dem. Nej, inte sen. Nej, det är ju det som är bara, va? Så om hon köper en bil, det är fan dyrt att behålla den och att köpa den. Ja. Ja. Men lägenhet, det är bara billigt att behålla den. Så det är sån där mäklare, eller så här smart real estate-grej. Mm. Men alltså, jag tycker att det är jättebra att investera i lägenheter. Mm. Alltså, köp lägenheter, sen hyr du ut dem bara. Vad tycker ni var bäst? Vilken bostad var bäst? Göteborg. Mm. Ah, det var nice. Jag gillade verkligen Karlatornet.
Så mycket mer nice. Alltså så här, de vi såg i Stockholm, det var så här något grönt område, man såg typ, nej, nej. Ja. Det där var nice. Men ja, och jag tyckte lägenheten var fin, jag gillade det mörka köket. Mm. Ja, riktigt bra. Riktigt inga seriemördar-vibes heller. Nej, inga seriemördar-vibes, det gillade jag också. Mm. Några fun facts som kommer från Hemnet från 2015. Den första, under 2015 hade Hemnet i snitt drygt 2,2 miljoner besök i veckan. 2,2 miljoner. Det är 20% av hela befolkningen. I veckan. Ja. Som är inne. En gång minst. Så mycket. 2,2 miljoner. I veckan. I veckan. I veckan. Alla hemlösa. Alla har tröttnat på sin fru eller vad. 2,2 miljoner. Åh, du jävlar. Fan, är det här nya Pornhub eller vad? Folk bara, bostadsfetish typ. Men det är ju helt sjukt. Jag tror att det finns folk som har sin bostad. Säkert. Andra fakten. Totalt gjordes drygt 1 miljard klick på sajten under 2015. 1 miljard. Och det var 2015. Ja. Tänk dig nu. Varför visste inte vad Hemnet var? Det slapp på allt. Det är sjukt, okej. Okay. Hemnet kallar dessa för Hemnetsurfare. Skulle ni kalla er för en Hemnetsurfare? Jag är det. Men du visste inte vad det var från början, så att... Boplats. Och jag äger inte socialt helt. Oh god damn. Jag säger till dig. Någon har ont i fingret. Bostadsfetish. Ja. Ja, sjukt. Vad fan, folk gillar tår, det är klart någon tänder. Men det är klart, du vet, man flyttar rätt många gånger i sitt liv om man tänker. Du vet, man flyttar från när man flyttar hemifrån och sen kanske man ska köpa en första lägenhet och sen köper du ett hus när du skaffar barn. Och sen ska du flytta ifrån huset kanske för att ungarna har flyttat hemifrån och sen ska du bli pensionär och kanske flytta igen. Det är egentligen inget konstigt att många söker bostäder hela tiden. Fakt nummer 3. 240 av Sveriges 290 kommuner rapporterat att de hade underskott på bostäder 2019. Det finns inte mycket plats alltså. Alldeles av skog alltså. Och ni vill inte ens bygga hus. Jag förstår inte, vad ska du göra med skogen? Frisk luft, håll käften, det går rök här ute. Sen så är det alltså en lägenhet nu idag kan ju, om man ska köpa, vilket de flesta tror vill göra, så ligger det ju över miljonen uppåt. Precis. Och det kanske man inte har när man är 18 bast. Så man inte har sparat jättelänge. Nej. Men vem gör det? Man lever ju sina liv. Precis. Liksom. Man är ju tonåring. Ja. Jag höjde i andra hand en gång. Och så det var nice. Det var en fyra faktiskt. Jag blev själv. Men... Killen som jag hyrde av, han ville typ ha sällskap tror jag, mer än något annat. Så han bara dök upp så här på lördag morgon och bara sov på soffan typ och bara, nej, tjo, så här, jag kanske inte är själv, du vet. Så det där var lite så här, men ja, nej. Jag tror man får passa sig mycket när man hyr i andra hand. Och faktiskt hålla koll på vad man skriver på och vad som faktiskt är rätt och inte. Ja. Om folk slutar och går med på att folk ger dåliga kontrakt och sånt, då kommer det inte finnas en marknad för det. Och då kommer det bli bättre liksom. Tack så mycket för att ni kollade på ännu ett avsnitt av ESPN Svensk Kondition. Gillar ni detta, glöm inte att prenumerera, tryck på klockan, få notiser, så kanske vi ses igen. Jag tackar så mycket för mig, Emil Heland.